Pau, morgon, god morgon. God morgon. Hej, vem har vi med oss? Maria heter jag. Hej Maria. Hur är läget? Hej, Maria. Ja Maria. Hej, jag mår bra. Ja, vad bra, vad härligt att höra. Härligt att höra. Jaha, vad tror du att det var för ljud vi hörde där då? Jag tror att det var en boll som studsade med en liten klapp på slutet. En boll som studsade är tyvärr fel. Ja, men bra gissat. Men intressant, det låter ju faktiskt som det när man tänker efter. Ja, bra gissat. Men du, bra gissat Maria, men det var tyvärr fel. Tack, tack. Tack. Hej. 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 Hej.